Programmet presenteras av den nya Maverick Drivern från Callaway och BMW. Välj mellan 11 laddbara modeller 2020. Äntligen måndag, Tea Party är här. Vi ska snacka ner årets Masters, novemberupplaga av Masters. Hur bra är DJ? Hur väl står han sig här på 2000-talet? Många frågor, och då har vi bästa möjliga panel till det. Vi börjar med han som, tack så mycket Ville, för att du var vår ciceron här genom Masters-veckan. Tack själv. Hur känns det nu att ha sovit på saken och ska få liksom snacka ner det? Ja, men bra. Det var ju, det blev inte så spännande på slutet, men det blev ju väldigt, väldigt bra. För att jag tycker han visar vem han är på riktigt. Dels med spelet, men också efteråt. Om man nu har sett intervjuerna så står det faktiskt Dustin Johnson och gråter. Ja, och det är ingen som har förstått att han är den känslomässiga kille innan, tror jag. Ja, vi ska kika på den lite grann. Så. Mm. Det var roligt och också kul, för nu har vi ju facit i hand. Du och Mats som kommenterar slutet bakningen igår. Vi vet ju vilka era one and done picks var och hur det gick för dem. Ja. Men det var ju inte dåligt att säga Bryson in. Ja, men jag tog ju Matsuyama och han tog Bubba. Ja, till slut. Här i studion sa du Bryson, men du mörkade kanske. Ja, men jag kände att jag såg ju vad alla andra valde. Jag höll ju på mitt ganska länge och insåg att om jag ska break out här så kan jag inte ta samma som alla andra hela tiden. Okay. Och så insåg jag också att Bryson kommer ju spela den här banan i april igen. Ja. Så nu har jag hållit på att tweaka driverhuven till 5 minuter innan start. Det är inte optimalt, men i april då kommer han ju kanske komma in lite lugnare, tänker jag. Men nu ska han ju hålla på med bollen och juxa, har han sagt. Ja, både han och Tiger har ju signat nya avtal med Bridgestone, så att, ja. Men de får vi vad de vill. Ja, de fixar ju något. Ja. Spännande. Välkommen hit i varje fall. Tack. Och Seymours Finest går vi vidare till, fast på en annan, Seymour fotbollare, Gusten Dahlin. Välkommen hit. Tack så mycket. Du, jag tog chansen nu. Landslagsuppehåll. Inget fotbollssöndag i Europa. Grattis till nya jobbet. Hur är det? Tack. Det är skitkul. Det är ju lika bra att sända så som söndagarna ändå ser ut. Fotboll överallt och man tar ner helgen och man försöker uppdatera sig och ha koll på hur det går för inte minst svenskar, och man får med sig lite andra rubriker och fula tacklingar och snygga mål och sådär, så att det är skitkul. Det har varit en tacksam höst också utifrån förutsättningarna, med tanke då på Zlatans helt hysteriska form och att det har funnits en rad rubriker med Messi och Barca och Koeman, ja. Och så Kulusevski på det. Så att, nej, det har varit jävligt roligt att jobba med både Serie A och La Liga. Ja, precis. Ja, jag var med då när ni skulle sända Barca. Det var många frågetecken inför. Nu ska vi inte snacka fotboll här, det gör det så mycket annat. Men det här gjorde ju då att du bingeade lite Masters istället för fotboll igår, eller? Ja, det var inte helt dumt när arbetsschemat för november kom och man insåg att jag jobbar förvisso torsdag kvällen, ja. Så hade vi landskampsrace med lite playofffinaler, men jag visste att jag inte skulle jobba fredag, lördag, söndag, ja. Och då var det ganska tydligt på hemmaplan också att man avsatte viss tid i soffan och sådär. Så jag satt där i torsdags 13.30 supertaggad och skulle kolla några timmar innan jobb, men det var ju sånt antiklimax på starten. Ja, det var ju säkert 7 minuter, eller vad spelade de ville? Det var ju... Ja, precis. De var, första gruppen var typ på andra slaget på 11:an. Ja. Jag tror att, exakt. Det enda man hann se var han Lin Yushin. Ja. Som plockade upp en boll i skogen. Sen gick tutan. Det var det jag såg. Ja. Sen var det break fram till vi i princip började jobba. Så att, jag fick titta ikapp lite på torsdagen och sen så var det Masters hela fredagen och sen så var det Moving Day i lördags med, då var det också total fokus och sen igår var det ju en långsittning. Jag tror senast du var här var det corona, covid-19, då var det slätraket. Nu är det en liten hyllning här. Ja, min lilla Dustin-hyllning. Ja. Skulle egentligen ha rakat mig i morse, men så kände jag, men vad fan, nu om man ska sitta med i Tea Party så här efter Dustin. Ja, då är det bra skägg. Man visar, jag vet inte vad ni säger, men ibland, det kändes som att den här gången så var nästan alla ombord på att man nästan hejade på Dustin.
Så kände jag det. Folk ville ha spänning, men det var inte så att man jobbade mot Dustin. Nej, jag tycker också det var viktigt för historieskrivningen kring Dustin. Vi ska placera in honom. Vi kan ju börja då från precis det som har hänt. Att Dustin Johnson från Columbia i South Carolina, 70-75 minuter från Augusta. Jag var tvungen att kolla upp det i Google Maps bara för att just down the road, när de säger det i amerikansk tv. Det kan vara 8 timmar. Men det är faktiskt ganska nära Columbus, South Carolina. Och han vann då den här novemberupplagan på scoringrekordet 20 under par. Och har ju spelat bra på Augusta. Man har inte tänkt, jag har inte några minnen från Dustin Johnson på Augusta. Men han har ju ett ganska bra rekord där sen tidigare. Banan ska ju passa honom och gör en otrolig insats. Men vad säger ni, det var inte så spännande som Gusten sa. Vad kände du när du kommenterade? Ja, men det är det som är så häftigt med en spelare som gör allting rätt, och när han inte gör det perfekt så tar han inga dumma beslut. Då ser det ut som att men det här är inte så svårt. Mm. Nej, fast du har ju alla andra i världstoppen som är där som inte lyckas. Så någonting gör ju han som de andra inte klarar av. Och det var i kombinationen att vara i form med drivern. Mm. Han satte sig väldigt sällan, jag vet inte om han slog in i skogen en enda gång egentligen på riktigt. Nej. Kloka beslut, vass närs, järnspel, och sen så puttar han ju så bra som man har gjort egentligen hela sommaren och hösten. Mm. Och det här med mognaden som du säger, sjunde hålet var ju en typisk sån. Även 13 när han har, vad var det de sa? Organic matter. Man får inte säga mudball på Augusta National. Men har de sagt det till TV-bolaget? Ja. För ni sa ju lera på bollen i Sverige. Men jag tror inte att Fred Ridley vet vad lera betyder. Men det är ändå ganska intressant. Allting man har ju ofta Augusta som mallen för att de försöker vara progressiva. Sådär. Men man fick inte säga mudball. Men det heter ju inte driving range, det heter practice ground. Och det heter inte tee box, det heter teeing area. Det finns en massa såna här, eller det är nog, de är inte skrivna de här reglerna, men de är tydligt kommunicerade till de som ska förmedla upplevelsen av Augusta National till patrons och tittare. Ja. Sen har inte vi fått ett A4 med, men vi har ju ändå amerikansk kommentering i öronen. Ja. Så man kan ju höra där att någon råkar säga mudball, och så kan man, kommer en korrigering efteråt. Det är rätt roligt. Ja. Jo, men återigen, mognaden. Och det är ju många som ju ville inför söndagen. Man vill ha en spännande söndag på Masters som skulle berätta om hans meltdowns i olika medier. Och så där, hur mycket meltdowns nu har varit. Men man har ju sett att ta Tour Championship när han liksom ligger lite snett på 15. Men det finns en lucka, så jag slår ut höger sidan av green, chippar upp. Alltså den här klokheten han visar på 7an, 13, 15 är ju... Den är ju inte från 2012, men den har kommit senare. Nej, alltså, jag tror att han framstår ju inte som jättebooksmart när man lyssnar på intervjuer med Dustin Johnson. Han sätter ju världsrekord i you know. Det kan han ju sätta på en minut, så 20 stycken you know. Han tänker inte på det. Nej. Han låter inte som att han är så artikulerad och sådär, men alltså, golfspelaren Dustin Johnson, han är ju ett geni. Mm. För att han är bra på... Han har blivit bättre nu än när han var 25. Han är inte som liksom Justin Thomas som kanske peakade eller Spieth som 23-åring. Mm. Det känns som att Dustin, han blir bara bättre och bättre. Och det är kanske 10 år till som han fortsätter att bli bättre. Om man orkar träna och vara motiverad. Ja. Jag fick också känslan av igår att han, alltså efter den lite halvsvajiga inledningen ändå. Exakt. Började spela mer mot scoreboarden än att han bara spelade så bra golf han kan spela. Ja. Bland annat då med några beslut som du var inne på i sändningen där. Förmodligen snappade upp att det blev ingen birdie där. Nej. Då behöver inte jag göra birdie. Nej. Utan då, även fast jag har ett slag framför mig som han sätter 19 av 20 gånger. Det är inte läge att plocka fram det där 20:e gången nu. Nej, utan jag har 4 slag ner. Varför ens chansa? Ja. Och det var ju... Jag vet inte, jag har också stått och trampat på olika fötter. Ja, nu är det klart att man vill ha spänning, och i synnerhet den här säsongen där allt har varit så konstigt och det är publikfritt och det bara känns liksom halvdant allting. Att kunde vi inte i alla fall fått en riktig rysare? Så kände jag för varje hål som gick där att jag hoppas Dustin vinner med 8 slags marginal så att han får bevisa en gång för alla och tysta alla som på något sätt alltid ska brasklappa för saker och skjuta in det där och skjuta in det där. Att han bara får visa att jag är bäst. Mm. Det satt jag och kände sista 6-7 hålen. Jag håller med. Och varför känner vi så med Dustin? Vad är det som...
För det finns ju andra som har haft mycket liksom heartbreak i slutet på majors och sådär. Varför är... Ja, men han är ju så bra. Alltså, hans tak är så otroligt högt. Ja. Men han har liksom väldigt sällan nått i taket. Trots att, tycker vi då, fast han har ju vunnit 23 gånger innan den här veckan. Mm. Bara en major. Men, och det är väl att han har ju varit i position vid ett antal majors och inte lyckats få ihop det. Men det, har ju, det finns ju flera olika anledningar till att man inte vinner en major än fast man leder inför sista dagen. Det är ju att man dels spelar dåligt, att någon annan spelar superbra, att man är lite oflyt, att man blir extra nervös. Det finns så många saker som kan hända. Och där har vi ju liksom Pebble Beach 2010, ja då tappade han det, han spelade dåligt. Man var 25. Och PGA-mästerskapen samma år, då satte han ner klubban i vad han trodde var ett okej läge. Det var det inte. Nej, det var avslutat med trippel. Ja. Det är bara oflyt. Ja. Och Chambers sen... Bay, tre putten där. Men som sagt, han slår ju liksom en laserjärnfemma in till en par femma. Och tre puttar förvisso då på blomkålsgrinorna. Men som händer. Ja. Han sa ju också, han är ju ganska effektiv i sitt tänkande. Att inget dåligt hände på Chambers Bay. Var inte han som gjorde det? Vad griner då? Men jag vet inte, det är väl så. Alltså, jag tror att jag har nog mer än gemene man ändå gillat Dustin Johnson. Jag har inte känt det här liksom att man vill att någon annan ska vinna eller att man hejar på någon annan. Jag vet inte, han har någonting som jag gillar som fan. Men det är väl just det jag ville prata om. Och att det sällan är... Det är inga utspel. Det är inga liksom... han bjuder inte till speciellt mycket i liksom gester eller kroppsspråk. Eller att det liksom... På samma sätt som att man kan ryckas med någon annan. Mm. Det krävs ju så oerhört... Ribban är så låg i golf för att man ska liksom... Verkligen. Vilket crazy gubbe här va? Ja. Men Dustin bjuder ju liksom inte på någonting, känns det som, senaste åren. Och då blir det väl att man liksom, jag vet inte, hellre hejar på någon som har en lite lustig keps. Ja, jag menar, en sån simpel anledning. Liksom. Ja. Mm. Alltså, igår kändes det som att Cameron Smith blev allas favorit. Älskling, ja, verkligen. Hur kände du då när han började segla upp? Han är ju också... Han och hans caddy är ju rätt älskvärda. De säger går att se mer australiensisk ut än hans caddy. Nej. Det är helt otroligt. Men nej, det är klart att... Och det är väl just det där också som skiljer Dustin Johnson från andra som man fattat lite tycke för om man sitter och hejar på. Att Cameron Smith gör sina birdies på sätten han gör dem. Mm. Omöjliga slag och han trollar fram det. Ja. Medan Dustin Johnson, det är bara liksom ABC. Ja. Facit hur man gör birdie på det här hålet. Då tycker jag det är roligare att se Cameron Smith sitta på huken och dunga liksom. Blev det bra? Ja. Man har rullat upp på sådana här bitar. Ja, jag vet. Ja. Nej, men det är som du säger, och Dustins birdies 13-15, det var så jäkligt. Det var ju som när han slog den här järnåttan var det var på 12an. Att efter det var det ju bara en stor... För att det är ju mycket som händer. Hål 10 med... organiskt material på bollen. Ja, ja. Att han får den på green med den flykten. Alltså det är så häftigt slag. Låg drå som han inte är jättebekväm med. Nej. Jämfört med en fade. Men ändå bollen ligger lite nerför så. Ja. Och så får han iväg den drån och så går den. Ja, det tyckte jag var bland det bästa på hela dagen faktiskt. Ja, dels är slaget sen upp och i 11 och sen klarar han 12. Alltså det är ju lite nycklar där. Det är ju inte fullt aim and corner. 13 spelar han klokt, jag började. Men... Jag plockade upp då lite från presskonferensen, den lite längre som man hade i mediecentret med, på tal om det här med ledartavlan då. Och han tittade lite i början, sa han, på presskonferensen. Men från 7 och framåt försökte han att inte kolla så mycket. Han frågade brodern lite på vägen upp mot 18 som jag förstod att. Men, och där hade det varit skillnad om det var publik, givetvis. Och det var faktiskt Kyle Porter från CBS ställde faktiskt frågan, var det för eller nackdel med att det inte var patrons? Och han tyckte att det hjälpte. Att det var. För att då kan, det är ju lättare att gå in i sin bubbla, de här gastavrålen som är kända. Jag vet inte, har det kommit så många igår bara? Det blev inte så mycket push mot honom ändå. Nej. Nej, det var ju väldigt lite vråla över på sista 9 för de andra. Det var ju Dustin hade väl dagens lägsta score, tror jag. Han tangerade det lägsta tillsammans med om det var Rose och två andra som hade 68. Ja. Citypan hade väl... Citypan, ja. Citypan, ja. Första gången där. Men jag hade svårt att tänka på någonting annat igår under prisceremonin där.
nere i, vad är det där rummet heter? Butler Cabin. Ja. Ja. Alltså vi som jobbar med tv, det är kanske mer att man tänker på det då än vad de som sitter och kollar på det annars gör. Men ja, alltså självförtroendet som liksom sändande bolag visar upp. Ja. När man sitter där med Dustin Johnson som precis har vunnit Masters och Tiger Woods. Ja. Och man ger dem inte ordet Nej. På 12 minuter. Nej, utan man sitter och pratar om Andy Ogletrees. Ja, liksom, exakt. Hur tror du nästa säsong kommer se ut? Ja. Innan man ens har adresserat Dustin eller Tiger Woods. Nej, alltså jag låg och bara, det här finns inte. Nej. Så pratar man fotbollstermer. Det är liksom, ja, men där sitter Zinedine Zidane. Ja. Och där sitter Cristiano Ronaldo som precis har fått en Ballon d'Or. Ja. Men om ni bara... Vänta lite så ska vi prata med Robin Quaison här i 12 minuter om hur det går för honom i Mainz. Ja. Alltså det är helt oförklarligt hur man kan sitta så med de två. Vilken rolig vinkel. Och ja, de så sitter vi bara tysta ja. Och blir inte förnärmade, blir inte liksom så här, ursäkta. Men där har du en av golfens absolut stora grejer, tror jag, Gusten. För det har alltid varit så. A tradition like no other. Man börjar alltid prata om amatören. Amatören är så viktig på Augusta, men jag håller med dig. Och det var också en väldigt obekväm bildproduktion där det lite var den här lyssnarbilden på DJ och Tiger som låg lite fel. Ja. Ja, men det var, jag har sällan haft så mycket liksom njutning av en sån annars liksom så här, ganska halvtrött tv-del. Ja. Men där var det så här, jag... Fick du lite ångest? Alltså kändes det jobbigt? Eller var det bara kul? Alltså, efter jag skrek in i skärmen så här, nu måste Dustin eller Tiger få säga någonting. Ja. Och att han liksom har, att han har självförtroendet också att så här, alldeles strax. Och Dustin ska bara... Det är Jim Nance du pratar om. Ja, alltså, han har ju liksom uppfunnit... The man spread. Det är och när, sen får ju Dustin förvisso prata en del, ja, och det är väldigt mycket fokus på honom. Tiger, han får inte en enda fråga. Nej. Tiger Woods sitter mer tyst i 17 minuter med kavaj i knät. Han får också ett grattis för att han har varit försvarande mästare i 19 månader. Sen så har de den här instruktionen som har blivit tydliga med honom, att de, för att det inte ska bli massa memes av det, har de varit noga med. Så att de backar ju väldigt snabbt, så fort de har hängt på sig, väldigt snabbt ur bilden. Jag vet inte om ni har tänkt på det. När Patrick Reed där, så visste de ju att jäklar, nu måste det gå undan, för det här är riktigt obekvämt. Ja, det var speciella minuter, och jag har tänkt på det mycket idag. Så att så här, det där hade aldrig skett i någon annan sport. Med två sådana liksom. Jag menar, Dustin Johnson är ju en superstjärna. Ja, absolut. Men ändå är han ju inte ens i närheten av Tiger Woods magnetism och liksom. Nej. Och de lyckas få Tiger Woods till att vara en parentes i 17 minuter. Tyst katt och det var som ska sätta på en kavaj som kanske passar. Det var sanslöst tv alltså. Ja. Men, på tal om kavajen, han tar inte ut segern i förskott. Det är blått och grönt. Det är väldigt sällan. Jag vet inte vilket är det värsta exemplet historiskt på gröna kavajen och kläderna som söndagskläderna. Är det någon som vi kommer på så här på rakan? Nej, det är en bra fråga. Jag tror det bästa Woosnam med sina röda brallor. Patrick Reed. Gott skrut, ja. Patrick Reed. Hade rosa. Exakt. Ja. Just för att han liksom, du får fan byta röd färg nu. Och så skar sig allt ändå. Ja. Men det var ju en ovanligt bra passform. Ja, den satt bra. Men han ledde ju stort. Så att de... Absolut, men jag menar, Jordan Spieth har inte gått och fixat sin än. Han stod ju där och svepte förbi, så skar Spieth i fyra storlekar för stor ändå. Det är så här, Jordan, du måste ju gå till en skräddare. Ja, det är helt riktigt. det var inte så intressant. 42 lång. På tal om det här, spelarna som stod och gratulerade honom, så det var ju såklart det sociala medier-grej som kom igång. Att, var är Ricky? Han som alltid är först att gratulera. Sorry, Ricky. Winners only. Men nej, det är, så de där sekunderna är ju jävligt roliga att kolla på när det blir liksom filterlöst och tävlingen är slut och nu är det ju svårt med alla ansiktsmasker och munskydd och sådär. Jo, men precis. Men det är så lätt att se vilka som känns genuint glad för någon och vem som alltså, man ser på kroppsspråket att nu måste handen fram. Men jag vill egentligen bara sitta i en bil härifrån. Ja. Nej, det är
De där minuterna, det var nästan liksom det mest spännande igår i och med att Dustin avgjorde så. Jo, men grejen är, det finns ju inget som är mer givet än alltså promenaden upp och hela Butler Clubbing och så. Finns det ju andra mästerskap, The Open ser man ju alltid när de ska gå runt med bucklan och presentera för publiken. Så, men US Open och PGA-mästerskap, jag har nog nästan lämnat sändningen när det är klart på dem. Men här är det ju liksom... Man måste ju säga det där. Det känns ja, jätteviktigt. Del av upplevelsen. Ja, verkligen. Min nästa punkt här handlar om hans brorsa. Vi kan ju börja med... Det var ju fina känslor från honom på 18 grejer. Alltså innan det var färdigt. Verkligen. Ja, det var fint. Tyckte det var fint också när kamera... Eller de stod i relation till varandra. Ja. Så att han inte såg honom. Ja, exakt. Så han... Och så ligger kameran på båda. Och Dustin står och ler. Och det bara liksom glittrar i ögonen. Ja. Och så här, jag gjorde det. Ja. Och han står och gråter en meter bakom. Det var fina kontraster. Enligt Dustin så gjorde han det redan innan han skulle slå första putten. Så att... så då var han på väg. Om inte annat insåg han att han hade några puttar på sig då. Men jag måste fråga. När tror ni... Att han vet att det är klart. Alltså när det går på varvet är det klart för honom. Efter 16. Ja, för det, på 17 kan du inte slå bort bollen. Du kan inte hamna i något pliktområde. Det finns ju ingenstans egentligen. Du kan sluta i skogen. Förmodligen då slå fram dig och i värsta fall göra dubbel. Och då leder han med 3 på sista. Mm. Så på 17 och 10. På 16, alltså med den flaggan så är det väldigt svårt att slå ner bollen i vattnet. Den stod ju högt höger. Ja. Ja, det är ju om du gör någon sån där, ditt im slog bollen och liksom börjar strula med chipparna. Jävlar vad vass han var runt grinerna igår, im alltså. Ja, han är vass på allt. Alltså hans linje kan knäcka alla från att spela golf någonsin. Mm. Det var kul att se honom spela. Alltså jag har inte sett im slå så många, det har ju du gjort som har kommenterat så mycket PGA Touren. Se im slå så många slag som man fick se igår, det var ruskigt imponerande. Var det någon som liksom startade... Dåligt, ja det kanske var den då på 16. Ja, det var långa ett litet släpp, det får man säga. Men han är ju gjord för Augusta med det järnspelet. Precis det finns, som... Det finns ingen bana i världen, han har inte... Nej. Approach play är ju alltid bra. Men han hängde ändå med DJ hyggligt på vissa driver också, tyckte jag. Så att... Det var ju väntat att det var Anser som skulle vara Smiley Kaufman i den bollen. Fast han ser så... Han ser ut som en liten gunslinger. Alltså en liten... Jo, men så här på lördagen. Oh, han är en terrier, han ger sig aldrig och sådär. Ja. Men när de stod där så tänkte man direkt att det är han som kommer. Det är alltid en i ledarbollen som bara drar till. Man såg ju på honom ganska tidigt också att han visste själv att kommer inte få ordning på det här varvet. Det kommer inte vända. Nej. Det är bara så idag. Sen så blev det ju färre och färre slag från honom som man fick se i sändningen. Ja, till slut precis. Så var det liksom, är de tre fortfarande i hela bollen? Ja. Eller han bara klivit av? Nej, det var... återigen med brorsan här. För han har väl fått pris som liksom bästa caddy och sånt. Och han är ju duktig golfare själv, men alltså, de kommer ju aldrig gå skilda vägar. Och man ser ju i grinläsningarna så när han pekar. Trean tyckte jag var häftigt när han pekar på en punkt och högt upp. Alltså den är så i. Ja. Ja, men han har ju fått ganska mycket kritik och Dustin också för att ta in brorsan. Du behöver någon som ska styra upp dig. Men de har ju visat senaste i alla fall 3 åren att men de har liksom en bra kemi. Och sen och Austin har ju fått lära sig på jobbet. Mm. Ja, det är gött att kunna få göra det. Ja, men alltså, han hade ju då Bobby Brown på vägen innan som gick till St. James nu. Ja. Jag tycker det är coolt caddy-namn, Bobby Brown. Bobby Brown, ja. Men hur mycket som Bryson-liknande kritik får bröderna Johnson för deras puttrutin? Inte så mycket än, men det kanske för blir... För jag upplever... Alltså, jag fattar att man inte... Man lämnar ju ingenting åt slumpen en söndag som igår. Han läser så länge. Det gör men jag vet inte. Den här hösten så känns som att det har blivit längre och längre för varje. Ja. Alltså, brorsan står och trampar och Dustin läser från 6 håll. Och sen så när man tror att nu är det klart, då avbryter han och så går han och läser. Och det är liksom... Jag vet inte, det är... Hade det varit Bryson så känns det som att då hade det varit på Twitter. Twitterstormen varit igång direkt. Men framförallt är det ju längre på söndag än man är på torsdagen. Ja. Och det är ju egentligen inte viktigare. Alltså, alla slag är lika mycket viktiga eller värda. Men mentalt så blir det ju, jag vill inte göra fel. Nej, men han läser ju alltid från 3 håll och så håller han på med aimpoint. Det är klart det tar tid. Men då kombinerat med när Im har slagit sitt inspel så är det så här, okej, 72 hålet i The Masters, ledaren.
Och han är genom svingen när de klipper alltså, över till honom. Kameran hinner inte dit. De hinner inte ens. Nej, det var så roligt. Så det... Men där känns det, Dustin försökte ju kompensera för tiden det tar på green. Ja, också med att slå snabbt in på in. Ja. Ja, men han är snabb. Jag gick några hål med honom och Stensson. För jag ville se när Stensson kom upp som försvarande mästare på Birkdale 2017. Och alltså, Dustin spelar så snabbt. Så att det var... Sen Stensson är inte en av de kvickaste heller. Men det var, han var ju 70 meter framför hela tiden. Och ja, väntade inte på något. Och Stensson hade inte hunnit gå i kapp innan han hade slagit sitt inspel. Så att det var lite... Så, men ja, grinläsningen är... Jag håller med dig. Hade det varit Bryson så hade det varit annat ljud i skällan. Mm. Helt klart. Jag ska notera, jag ska börja tajma högt så man kan få en hel rutin på honom. Ja. Se, för att han har ju 40 på sig. Ja. Precis. Och ligger han på 42-43 så kommer ju ingen domare någonsin säga till honom. Men framförallt handlar det om att i gruppen framför inte för långt fram. Mm. Så att de ligger och pushar där. Då kommer han inte bli till sig. Och det är där han kan läsa grejer mycket som helst. För att han är så snabb i det andra, tror jag. Så att, ja, han ser ju till att gruppen... Men det finns ju de som har roat sig med att mäta Bryson. Jag tror han ligger stadigt på 63 sekunder, tror jag, Dustin. Ja, ut rutinen. Tror du inte det? Nej, jag har faktiskt... Jag för det är ingen som har roat sig med att tajma DJ. Men när jag jämför med Bryson, och jag vet att han ligger mellan... på en och en halv minut. Sådär. Och det är ju lite för det är den här jäkla boken också. Som... Ja, men det är liksom, det får inte vara så. Är du första putta har du 50 sekunder om jag inte helt fel på helt det. Är du två så är det, och trea så har du 40 sekunder. Exakt. Sen blir det ju speciellt en dag som igår när han leder. Och det är ju den gruppen man följer. Ja. Det är ju något annat om någon bryter in här och där i sändningen med en putt här och där. Då tänker man ju inte på det. Men här fick man ju se varenda slag putt igår. Ja. Och då blir det ju annat. Jag kollade med lite liksom släp första timmarna. Ja. Och då var det ju så här, det är Dustin putt. Då var det bara spola, Timor. Ja. Ja. Nej, 15 till. Där. Nu har brorsan slutat trampa. 15 ja. Till. Ja. Nu kör vi. Du säger 1:15 på Simor-appen. Fem snabba. Ja, exakt. Vi årstimmade det. Paulina gratulerar. Och han sa på presskonferensen det första han ville ringa till. Det var FaceTime med barnen som var på andra sidan gatan. Och på tal om var barn. Så att vinna på The Masters. Någonting han drömt om hela uppväxten. Varenda putt här hemma på puttningen var för att vinna The Masters. Och det märktes inte minst när han pratade med Amanda Baglionis från CBS Sports. Vi tittar på ett litet utdrag från den intervjun. As a kid, you know, always dreamed about, you know, being a Masters champion. It's okay. It's hard to talk. You've earned this right. But it's just incredible, obviously, as you can tell. Sorry. Yeah, don't apologize. I've never had this much trouble gathering myself. It's okay. On the golf course, I'm pretty good at it. Out here, I'm not. Yeah, I do. I put in a lot of hard work. I've got a great team who... Jesus. Who gives it? I can't even talk. Yeah, but Bubba wants. Ja, så där såg det ut i 2-3 minuter att han inte fick fram ett enda ord. Jag tror ju att han får många nya fans här. Jag vet inte, vad tror ni? Utan tvekan. Verkligen. Det i kombination med att han också vinner en titel som nu suddar ut alla. Alla frågetecken. Alla frågetecken och tvivel också. Så det känns som en kombination som slutar med att jag tror att väldigt många omvärderar Dustin Johnson och hans legacy idag. Inte bara som person. Liksom. Ja, exakt. För det blir tråkigt när det är så otroligt bra som man spelar. Och Rory McIlroy spelar man om torsdag fredag. Så här sa han om Dustins spel. På presskonferensen sa han see ball, hit ball, see putt, hold putt, go to the next. Makes it look so simple at times. Ja. Och det är ju så det ser ut. Men jag tror liksom att... får man se den här människan bakom och fatta allt det hårda arbetet så blir det ju liksom lite lättare att uppskatta det också. Ja, och nu har jag känner inte Dustin Johnson. Jag har träffat honom vid något enstaka tillfälle. Men det här är en kille som har haft det ganska tufft. Alltså, det var inte givet att han skulle bli bäst i världen på golf. Det var inte givet att han skulle ta sig ut på touren. För han stökade en del som ungdom. Ja.
Så bara det att han liksom fick en collegeplats, tog sig igenom college och sen ut på touren. Och det har ju varit rätt stökigt även sen han blev proffsspelare på, vid sidan av banan. Exakt, ja. Och det har han ju aldrig pratat om utåt. Nej. Men det är klart att han är inte gjord av stål. Liksom. Det är klart att det har varit jobbigt för honom att hantera allt det som skrevs om honom kring hans relation till då blivande frun. Och det här med avstängningarna, 2 eller 3 avstängningar som man inte har egentligen kommunicerat vad det handlar om. Men alla pratar självklart om att ja, men det handlar om otillåtna substanser. Ja. Det är ungefär som att säga organic matter. Näsgodis. Toren pratar ju aldrig om det. Toren pratar inte om det. Nej, men det är ju precis. Men sen så känns det väl som att han den här hösten, inte minst sen där i augusti-september med slutspel så där, skaffade sig något slags nytt självförtroende. Så när han slaktade så hårt som han gjorde och var på 30 under och ja. Att han har ju liksom hela den här helgen så har han ju sett ut som att jag kan inte klappa ihop på ett annat sätt än vad jag har sett honom tidigare i alla fall. Ja, och det du säger något där, han vinner ju ofta med stora marginaler. Det här är ju då en bana som spelas, hörde man ju när Nick Faldo ringde in till Fanny och Tommy där att man kommer ju undan med slag för att det är så mjukt. Alltså en liten pull. Exakt. Ja, alltså, och det gör ju då att det ska ju vara ännu svårare att separera sig från fältet. Men det gjorde ju Dustin. Han vann med 5 slag. Och som du sa, 30 under. Och han har vunnit med 8. Många av hans titlar är ju stora, stora segrar. Men han bara... Han är ute på det öppet fält, bara gasar. Ja, men, så här, ja, det såg jätteenkelt ut den här veckan. Men förra veckan i Houston, första 9 gjorde han 5 bogeys. Ja. Kom in på, tror jag, 2 över par första dagen. Och vi tänkte nog att aha, ja, men han har nog inte tränat så hårt under det här covid och så vidare. Men så switchade han ju någonting mellan torsdag och fredag. Mm. Och helt plötsligt så var han ju så här nära att vinna. Men den här veckan så gjorde han ju inte den här tröga starten. Nej. Han hade ingen trög period någonstans egentligen. Det hade Rory. Ja, verkligen. På torsdagen, som alltid. Ja. Oh, gud, man blir... Det så var alltså... det fredags. Vi satt upp en stream på skärmen på jobbet så tänkte vi så här att ja, men lite agasta nu, de har gått ut, de som ska spela i kapp. Det första bilden, det är Rory i buskarna på 13. Det är det första jag får säga. Man blir det var ju sån märklig start. Ja. Alltså på 11:an där också med Bryson och Rahm. Ja. När båda får slå provisoriska. Det var du som sa det. Jag har aldrig sett så många provisoriska bollar slås här från... Och Rory slår någon drive så hör man Wille bara, jag har aldrig sett Rory slå ett sämre slag. Nej, men det var ju så låg också. Det var inte så att det var en hög hook. Det var... Ja. Det var jättemärkligt. Men en av våra producenter plockade fram statistiken att Rory alltså varit första rundan i majors sedan 2015, 25 eller 26 över par. Mm. Första rundan. Och runda 2 till 4 då senast 2015 i majors sedan 64 under. Och så. Mm. Han är ju bäst i världen fredag till söndag på majors kan man väl säga. Men hur fan kan det skilja? Alltså så här, det är klart att han är 100% medveten om det själv. Mm. Hur, alltså är det att han är för medveten om det och... Att han liksom inte får ut det då på torsdagen och sen så är det som att det är kört och då kan han plocka fram... Jag tror att han är lite för nervös, lite för mycket liksom, nu, det här, nu måste jag. Ja. Och så knyter det sig och så slår han något eller några dåliga slag. Och absolut inte för att jämföra med Rory McIlroy, men jag vet ju själv hur det är. När det går ett fel håll, då behöver man liksom nollställa. Och då nollställer han inte förrän efter att rundan är över uppenbarligen. Han kan inte nollställa på 14-10. Nej. Så han var bäst fredag, söndag... Ja, han har ju nu kommit 2 fredag till söndag skulle jag tro. Men det har ju varit många män. Ja, men han gjorde 75 plus och DJ gjorde 65. Ja. Han är 10 bakom. Ja, första dagen. Och han slutar 9 bakom. Ja. Så att egentligen vann Rory. Ja, så. Fast Cam Smith där som går under. Smith var ju 5 under, slutade han 15. Han var 10 under. Ja. Det var ju för övrigt helt otroligt att det aldrig har hänt. Att någon har skjutit alla 4 runder 60-någonting. Mm. Ja. Det är en otrolig bedrift, såklart. Ja, men att det inte har hänt en enda gång, någonsin. Nej, men det är svårt att följa upp en bra runda. Och de som kommer högt upp, de har ju ofta en bra runda. Så blir det väl 70 efter, det är inte något konstigt. Men det kommer ju hända igen på Augusta, det känns ju som nu när... par 67-faktorn, det är ju bara DJ som då går på par då, i hela startfält. Men tycker ni att det är lite tråkigt att sådana rekord, både slutskåren och det här 60-någonting-rekordet, att det sätts
just det här året när det spelas i november och det är andra förutsättningar med mjukheten och ingen publik och det var bara bomba på. Ja. För det tycker jag att det blir lite så här, trist att det här skulle tas in i resultat. Jag har skrivit upp det här som en liten notering att vilken 20 under är bäst. Vi har Jason Day, vi har Henrik Stenson och vi har Dustin Johnson. Jag är lite partisk, men jag tycker ju Henrik Stenson, för man ska ju tänka på att de spelar i skitväder. Utan tvekan. Alltså han vann med 3 före Mickelson. Ja. Jag tror JB Holmes var 3 och han var 6 under. Ja. Han var 14 bakom Stenson, ja. 11 bakom Mickelson. Här är många på 2-siffrigt. Precis. Du bara ser här. Ja. Så du spelade släppta. Och när Jason Day vann så var det ju... Ja, DJ var säkert inte så långt bakom. Ja, jag vet inte. Det kanske du är bättre på det som Gusten tar upp, Ville. Du kanske är bättre på att bedöma. Hur kommer historisk skrivning vara? Kommer man säga att rekordet... Och det var i november med en liten asterix. Eller kommer man skita asterixen? Jag tror att det kommer nämnas att det var att banan spelades lättare än vad den brukar göra. Men samtidigt så fanns ju då ytterligare 9 toppspelare i världen som var där som inte lyckades. Så att, men det är klart att i relation till Spieth och Tigers 18 under, ja, banan spelades annorlunda. Men den skulle kunna vara mjuk i april också. Det skulle kunna regna en vecka i slutet på mars och så har vi ungefär det här. Men med publiken då, om det hade varit publik på banan, hade Dustin slutat 20 under? Ja, den är ju svår. Alltså vissa spelare älskar ju publiken. Jag tror inte att Dustin egentligen berör så mycket av det. Däremot så kan han ju bli påverkad i relation till vad andra spelare gör för att det låter. Men det hade inte låtit igår, det är det som är grejen. Nej, precis. Det var lite grann det. Han såg ju till att det liksom, det är inget, app, stanna här nu. Ja. Här är jag, Alfa. Det var ingen som markerade egentligen mot honom. Första, förutom då fram till 5 när han gjorde 2 bogeys. Men det var ingen annan som... Och det här alfa-faktorn som du tar upp här är ju rätt intressant. För det är ju ingen egentligen som... Det är därför man hoppas på att vi skulle få bevittna historia på ett sätt. Och för Dustins legacy som vi snart kommer till. Men att ingen tror att Smith och Im och Andrew skulle gå på honom. Det var ju de som låg närmare. Men tittar man här... Men de är ju så långt bakom. Exakt. Den här listan, den ljuger inte. Men den berättar inte hela sanningen om hur det såg ut innan finalrundan. Nej. Med de du nämnde där, ja, de har ju vunnit exakt 0 majors och typ 3 tortävlingar ihop. Ja. Im, en, Smith, 2. Varav en kan man ju säga en asterisk med en lagtävling. Ja, exakt. Ja. Och så anser ingen tävling. Ja. Så att de då ska utmana världsrätten i en major sista dagen när de startar 4 bakom. Nej, det ska ju inte hända. Man säger på Cam Smith som ju på många sätt är fantastisk det här mästerskapet, men han var ju glad på 18 att han är delad 2 i Masters. Alltså det var han ju. Ja, vad skulle han mer kunnat göra? Han gick ju 3 under sista dagen. Han kan inte säga, jag lämnar några slag där ute. Jäkligt, snacka om att få ut precis. Trollkarl. Jag känner tvärtom. Ja. Han gick lite bättre än vad han borde ha gjort idag. Jag förtjänar inte riktigt att vara 15 under. Alltså jag ska vara på idag. De 3 passavarna han gör på 16-18 på lördagsvarvet är helt sinnessjuka. Ja, men det är så kul att se någon som faktiskt är glad där ute. Ja, han är fantastisk. Och som sagt, kan inte se mer australiensisk ut. Nej. Än så. Är ni besvikna på McIlroy, Thomas och Koepka och Rahm? Sådär? Jag är besviken på Koepka. Ja. Måste jag säga. Det har ju varit en svansföring och en... ja, det kan man säga. En attityd att jag bryr mig inte så mycket om mellantävlingarna. Det är major som gäller. Och... det var just det som kändes alltså de första dagarna, att det var där det strulade. Att han inte var superpåkopplad. Då kan man ju inte sitta och säga som man gör resten av året. Nej. Då ska han ju vara här och man ska vara besviken och man ska vara lack igår. Och på lördagen också så tyckte jag att han signalerade lite som... Jaha, men vad fan har du pratat om hela året då? Det är ju nu du ska vara superpå. McIlroy, vad du sa i torsdags, att han ser ensam ut. Vilsen sa jag. Vilsen, ja. Men just att han så här, det är mer det att vi, precis som många andra, så har man ju mycket så här kompisbets och man lägger sin egna spel inför. Och jag, i år hade jag bestämt det, så jag ska inte spilla en krona på år, för han kommer bara göra en besviken igen. Ja. Och då pratar jag om vinst, liksom. Topp 5 är ju topp 5. Men... han är ett bra topp 5 bett. Ja, verkligen. Och det kommer han ju alltid backa in i. Jag hade ju storsudden på Koepka topp 5. Så har han ju den för birdie på 1,5 meter på 18. Ja, nej. Ja. Brände. Men
Nej, det var, jag vet inte, jag är mest besviken på Koepka. Ja. Ram och Rory och en del Thomas andra, Justin Thomas, ja. De var där, men... Ja, och när de inte är, när ni var inne på det igår, du Mats, alltså de här största namnen, det här är ju allt för dem, och när de inte riktigt når fram, jag ska inte säga att de skiter i det, men det märks ju ändå att luften går ur dem lite grann. Alltså jag tänkte ju att Ram skulle... Var farliga. Ja, leverera bättre. Det är liksom... 72-71 på helgen är... Exakt, visst, det var, ja, det var svårare än torsdag, fredag, ja, men inte så svårt. Och han sa ju själv att ja, men jag får liksom inte riktigt till fyra varv, jag får till tre. Mm. Det räcker inte. Nej. Ja. Det trodde man ju verkligen med Ram, att... Ja. Han spelade halvdant, mm, men var i delad ledning efter två dagar. Ja. Att kan, när han nu bara får att stämma, mm, så kommer han gå ifrån. Precis. Men det var en svag lördag. Okay. Vi ska prata lite om Dustin Johnsons legacy. Han kommer ju nu upp 24:e titeln, som Ville sa. Han går upp till två majors och då blir han i det här sällskapet. Nu har jag gjort en lista med spelare som är någorlunda aktiva, om man nu kan kalla Zach Johnson för aktiv. Men Martin Keimer är faktiskt lika gammal. De är födda 84, både han och DJ. Det blir alltid, varje gång jag tar fram det så tänker jag att de är... Jag vet inte varför jag tycker DJ känns yngre, men jag tycker han känns yngre. Jag tänker fortfarande Keimer som typ 23. Ja, men det är för att jag spelade mot honom när han var 19. Så att det... Ah, okej. Okay. Nej, men det var ju länge sedan han vann. Jo, men Dustin, två majors ihop med de här tjommarna då. Sen tre majors gjorde en spif av dem som... Nu är någorlunda aktiva också, Brooks Koepka, Rory McIlroy. Har du redan, säger du att Spieth inte är aktiv längre? Jo, men vad jag menar är, jag har inte med tre medier. Det är 84 spelare som har vunnit två medier och fler. Så han går ju från ett sällskap där det är 145 spelare som har vunnit en medier. Så nu går han ju upp in två och fler i bara 83. Det är liksom, han är på över tredjedelen bara genom det här. Ja. Sen har vi då såklart Phil på fem, som ju... Jag tror inte han kommer ha med någonting att göra längre. Men Tiger tror jag fortfarande kan vinna. För jag menar, Tiger lider ju av att han får spela 27 hål och det är kallt. Och han ska, ja. Det ska vara hårt och svårt på Augusta. Då kan han vinna igen, tror jag. Det var ju faktiskt otroliga bilder igår när han gör 10-12. Ja, precis. Och jag tänkte på det redan första dagen. Han går ner för tians fairway, alltså precis efter första utslaget. Ja. Han kan inte gå. Han, nej, ser ju ut att liksom lida fysiskt av att han bara går ju fram så här. Ja. Och igår när han har dragit ner tredje bollen i vattnet. Ja. Han kom ju inte upp i bunkern. Nej. Han det var fick som att, ja, man fick dra på det. Att, kan någon gå ner och hämta Tiger och boxera ut honom? Och sen går han, vad gör han? Fem birdies in därifrån. Ja, otroligt spel. Så att, jag vet inte. Ibland, det blir väl som... I vissa andra sporter, när man har gjort någonting dåligt, då slår man på lite halt och då tar man sig för ryggen och visar att jag har ont. Men jäklar vad han spelade in sen alltså. Ja, men, vilket då, du hade inte så ont på 12, det var bara totalt... Nej, men det var någon gång han gick lite stappligt. Jag tänkte sen när Bernard Langer fick spela 27 hål och sa att it's a young man's course. Och min fru frågade, ska du träna? Nej, jag har ont i knäna. Så det var roligt och ändå så... Slår han ju Bryson med flera. Ja. Nej, men just under det där hålet så då känner man att så här har man aldrig sett Tiger Woods. Nej. Han har aldrig sett så här gammal ut. Nej. Men han jag tror som du committade alltså, till fel vind bara sa han. Ja. Men är det någon som säkert kan överbevisa naturens lagar igen så är det ju Tiger såklart, men just ett par gånger fysiskt den här helgen så kollade jag på Tiger och känns han vill lägga sig ner. Ja, men när han skulle plocka peggen på 16, jag tror att det var på lördagen. Mm. Vilket gjorde att han hade varit ute och avslutat andra rundan och skulle han då fick han spela 27 år eller vad det blev. När han plockade upp peggen där på 16 så bara wow, han är så stel alltså. Ja, men det var jag tror det var 11 han skulle plocka upp bollen, tänkte jag också något varv, så ja, det var tungt. Men tillbaks till DJ's legacy här då. Vad tror ni? För det här ställer ju honom i en liten annan dag. Men vad tror ni liksom, om ni tittar Spieth, Koepka, McIlroy, Dustin Johnson, när vi ska börja summera karriärer. Vem kommer ha flest majors, säg om 5 år? I det där gänget. Det är man ju så här påverkad av att han dominerade igår. Ja, det är man ju. Men... Det kanske är Bryson DeChambeau som har, men han är ju inte uppe på 2 ens. Nej. Jag tror att Dustin kan påverka sitt legacy väldigt mycket mer också med en 8-10 PGA-tour-segrar till. Mm. För då blir det så många vinster att
det går att liksom likställa med 4 eller 5 majors. Inte i antalet majors såklart, och det är där man ska vara som bäst och det är de som räknas först och så vidare. Men han ger sig själv möjligheterna framöver att gå ifrån i antal segrar också upp på en nivå som väldigt få är på. Alltså, han är ju lite Johnny Miller, VJ Singh om man ska kolla på tidigare spelare. Och sen nästa, om vi tar 2010-talet om vi ska säga något så här, alltså efter Tiger-eran, om vi, Tiger vann ju på Augusta förut, så det känns ju, men är han den bästa spelaren vi kommer att se då? Är det, eller är det Rory McIlroy? Alltså vem kommer att vara den bästa? För att tänka på, det som är det häftiga med Dustin är att det är under så lång tid, tänker jag. Ja, alltså om man tar då att han kom ut på touren, jag tror att han vann sin första 08. Nu är det 12 år senare. Han har vunnit 2 per år i snitt. 24, eller hur? Ja, och han har vunnit varje år. Och han har vunnit varje år. Det gör ju att om vi tar det snittet och så adderar vi tills han är 45. Det är ytterligare 9 år, det är 18 till, det är 42. Då landar vi på nästan fyllsiffror. Ja, det gör vi. Och att 2 eller 3 av dem kommer vara majors. Ja, men det känns som att nu är han så pass bra, så pass gammal, så pass erfaren att ja, men nu kommer han kunna lägga verkligen fokus på det han vill vinna fler av. Det är majors. Så att jag tycker inte 4, 5, 6 verkligen inte out of reach. Och nej. 40 segrar. Ja, men alltså, Vijay vann ju, ja, nu säger jag, 20 av sina 34 titlar efter han har fyllt 40. Jo, han har, så DJ har ju 4 stycken bonusår. Han har typ inte varit skadad förutom när han ramlade i trappor. Ja. Han har en sving som kommer hålla hastigheten ganska länge. Ja. Han tränar fys 5-6 dagar i veckan. Så att om inte han tappar motivationen, vilket det kan man ju aldrig borga för att han gör eller inte gör. Men om han inte gör det, då har ju minst 10 år till där han kommer kunna. Absolut. Med den här farten. Nej, han sköter ju sig. Jooplife-skvallret säger ju att han är den som verkligen är på Joey D's training center, medan Kepka med kommer bak i så kör lite bänk och sen går hem igen. Nej, men skulle han stanna på det, alltså skulle han stanna på 2, då får han väl kanske svårt att, alltså för mig, och herregud, jag är ju bara en amatörlekman som inte kan väga in alla faktorer och inte minst historiskt och så vidare, men då hade jag nog, jag kan nog tro att om Rory skulle ta en major till och var uppe på 5, då spelar det nog inte så stor roll hur många segrar Dustin tar. Nej. För då håller jag i alla fall Rory McIlroy högre än Dustin Johnson. Han har också vunnit mycket. Så. Men skulle han bara addera en major till, men kanske 8-10 segrar tot och vara uppe på 35 segrar, då tror jag att man kan, då kan man ju tävla med 3 majors mot de som har 4. Ja. Mm. Absolut. Ja, spännande, vi får följa det. Men som sagt, det är alltid intressanta diskussioner att ha dagen efter en major. För dagen efter US Open hade vi ju suttit på samma sätt med Bryson och ja, men alltså, Greg Norman, 2 major-segrar. Ja. Men 330 veckor som världsetta. Jag vet inte exakt hur många PGA-tour-segrar han har, men jag tror inte att det är fler än vad Dustin har nu. Nej, han vann ju 100 titlar tror jag över hela världen, men det var ju över hela världen. Han spelade massa i Europa och Japan en del och allt möjligt. Det är dåtiden Sungjae-Im. Ja, nej men så att, och någonstans, och Greg Norman är ju en större choker än vad Dustin är. Alltså även om Dustin har förlorat major så, alltså herregud Greg Norman, alltså så många gånger. Saturday Slam. Ja. Han ledde alla 4 majors efter 54 hål en säsong. Ja. Och jag tror att det var 86 då han vann The Open på Turnberry, ja, precis. Ja, så är det. Vi Low Amateur då, den som fick 12 minuter airtime innan blev ju Andy Ogletree. Och jag bara tänkte på en grej, när jag tittar på bokstäverna här så är det ju olika. Ogletree och Augenstein. Jag kan inte skilja, alltså det är för likt. Namnen? Ja, Ogletree och Augenstein. Ja, det är alldeles för likt. Det där Og som du börjar med, det funkar inte. Jaha, Däremot köra tyskt. Augenstein fick, det var någon som skrev inte med men ville, det heter ju faktiskt Augenstein. Ja, fast de säger ju Augenstein. Jo, men det är ju som Schneider Jens, vad exakt han säger är väldigt viktigt. Jag bara tycker det är för likt, det är det jag skulle säga. Stensson missar katten med ett slag. Han har ju inte alla verktygen i lådan, så vi kan inte, men vad tror vi? Alltså, börjar bli lite gammal, rita lite banor. Vi vill ju att Stensson ska, det är liksom vår Zlatan i golfen. Vi vill ju att han ska lyckas, men vad tror vi? Ja, Ville får börja. Jag tror att han verkligen är på dalande. Ja, det känns ju som det. Alltså. Mina känslor vill ju inte säga det, men det ser ut så. Och det har sett ut så i alla fall det här året. Men
Han vann Tigers tävling på Bahamas för mindre än ett år sedan. Saker och ting kan vända väldigt fort i golf. Han har fortfarande ett stort spel. Där tror jag att han har väldigt mycket motivation att liksom lägga in tiden. För de som är 15-20 år yngre än vad Henrik är, gör ju det. Ja. 7 dagar i veckan. Ja. Och nu är det så pass mycket, det är så mycket mer idrott än vad det var för 20 år sedan. Mm. Så att du tappar ju procent hela tiden. Ja, precis. Den här från Abu Dhabi, den när han spelar med Dustin 85 yards mellan hans spån och Dustins drive. De där skyltarna kommer att bli fler av i framtiden också. Men sen så har väl Stensons problem senaste åren också varit att det har varit väldigt få consistency-perioder där han har kunnat spela så mycket som han har velat utifrån sina fysiska förutsättningar. Ja, det har varit skador här och det har varit skador där. Jag tror inte man ska underskatta vad det gör med Stensson om han får vara fit och skadefri under en längre period. Då är det klart att han kan kräma ut en högre lägstanivå och alltså hamna i zonen igen. För det känns som att han har fått så upphackad och upphackade säsonger. Men känslan är inte att det stinker inte ledarboll i april. tyvärr. Nästa majorsäsong så har vi då augusti, april igen. Det är bara 45 dagar dit. Sänds på Simor, Ville. Superkul. Boom! Boom! vi har Kiaoa Island. Vad heter han? Pitai-designen. Ocean Course. Ocean Course. PGA-mästerskapet. Och sen har vi Torrey Pines. Och vi har Royal Birkdale där det studsar lite åt alla kanter. Royal St. George's, förlåt. Sandwich. Det är nere i Kent där, inte St. Birkdale. Det var bara för vi pratade om den innan. Major år där jag direkt bara tänkte så här, det här passar Dustin Johnson jättebra. Men vi får se. Ja, alltså han kommer ju från South Carolina, så Kew Island, det är ju nästan på hemmaplan igen. Det är ju hemmaplan. Royal St. George's, det var där han slog en socket på 14 med järntvåa när... Just det, så han har spelat bra där. Så där har han spelat bra, var nära att vinna. Han är ju perfekt när det är orättvist, för han glömmer ju bort det. Han märker inte. Nej. Och Torrey Pines, det finns väl väldigt få banor på PGA Tour som passar hans spel bättre. Lång, tuff, svår, jobbig. Ja. Spelar han så bra som han kan med driven en sån vecka, eller tillräckligt bra, då har han ju jättefördel. Oj. Ja, legacy som sagt. Då, mina vänner, är det dags för det här. Fridropp eller plikt där panelen ska risa eller rosa olika golfföreteelser. Gusten Dahlins favoritmoment. Kanske det blir en fontän idag, vem vet. Nej, vi håller oss i Masters. Och många sa att det här var världens största sportsmärkes, kanske sämsta vecka någonsin. Men inte om panelen håller med. Vi kollar på ett par grejer här från Nike, Casey och Fina. Och vad ger ni det här lilla arty bokstäverna på tröjorna och kepsar och annat? Fridropp eller plikt. Ska vi börja med Ville? Jag får lite så här Stefan Edberg 88-vibbar, så för mig är det faktiskt fridropp. Ja, jag blev glad när jag såg det. Ja, mycket bra. Fridropp. Däremot tyckte jag att de här jordfärgerna på Reed och McIlroy och Day. Kom igen. Ja, jag håller med. Var inte så himla fin i kanten. Sätt på dem lite. Såna kepsar. Ja, men det är bra. Vad säger du, Gustav? Nej, jag vill ju alltså piken fridropp. Ja. Den tycker inte jag är fel, men den där kepsen och till liksom övriga outfiten, där är ju plikten. Det är två slag. Ja, det är två slag. Fängelseplikt. Sen har vi kanske en av den största snackisen av alla i veckan, och han puttar med flaggan i, och så har han någon kemilab med bunsenbrännare också på gång samtidigt. Dylan Fritellis brillor fridropp eller plikt, Gusten? Ja, hela han är plikt. icke att förglömma också underställströjan. Ja, kan jag säga bakom. Alltså, nej, men alla andra går runt i piqué och uppenbarligen liksom, det funkar. Ja. Då kan man inte slänga på sig de där brillorna och den underställströjan. Jag hejade oerhört lite på honom igen. Jag förstår det. Hoppades att varenda putt skulle missas. Och det löste sig väldigt bra för dig då. Vad säger Ville? Alltså det jobbigaste med Dylan Fratelli är ju hans oerhört fula baksving. Så att glasögonen, det nästan slidar för mig, för jag bara jag ser den här. Sen har han lyckats få upp en jättehastighet. Ja. Men tydligen så är det Oakleys. No free ads kanske. Precis. Ja. Men han har ju ändå styrka i de här, så det är inte så att han bara sätter på sig för att han har hittat på sin egen look. Det är ett synfel. Så det är ju, tycker jag, en förmildrande faktor. Det är det faktiskt, för det är väldigt många som blir oerhört provocerade. Men man kan ju använda andra typer av glasögon. Man skulle kunna andra ramar så att det ser ut som
Ja, ja, riktiga Tom Kite-briller hade man kunnat ha. Ja, som Phils. Ja, de är coola. Ja, alltså, ja, där ja. Sitter man och bara hoppas jag själv ser ut så där på banan om 25 år. Ja. Vi går vidare till Sandy Lyle, gammal mästare här på Augusta, som ju spelade i hängslen. Så jag tycker vi dömer det. Kanske inte just att den här gubben har det, men hängslen på golfbanan. Vad säger ni? Fridropp eller plikt? Det känns så hårt att plikta, Lyle. Ja, för detta mästare runt 60 bara. Men han måste tyvärr plikta sig. Ja, Ville. Ja, men alltså, jag tänker på en sån här gammal fiskare. Jag blev glad när jag såg det. Jag bara, ja. Det var fan inte snyggt, men det är fint. Ja, så fridropp. För att det är han. Logiskt. Fan inte snyggt, men det är fint. Ja. Eller hur? Vi sportfans är ju ganska dumma av oss. Vi gillar inte så där stora förändringar. Så jag tänkte, vad tyckte ni egentligen om den där flaggplaceringen på hål 16? Fridropp eller plikt? Nu börjar vi med fanet för expertkommentatorn. Vad säger Gusten? Nej, men jag tycker väl att... Det var ju logiskt sett till hur det hade sett ut tidigare under helgen. Men jag tycker ju att den ska stå där den ska stå på söndagen. Mm. Då ser jag hellre den placeringen som vi såg igår någon annan dag. Så att det blir plikt. Det blir plikt. Ville? Men det var en klassisk, typisk 2020-företeelse. Inget är som det ska. Nej, exakt. Så att i april så kommer man sätta den där den ska vara. Alla är glada igen. Ja. Men ni såg väl hur bra Mats tyckte att den var? Jag vet inte om ni såg sändningen. Han fick ju stå... Jo. Vad fint att ni fick vara. Fick ni vara i Gustens studio nu? I fin studio? Ja, men alltså, vi får ju väldigt sällan vara i den stora fina studion. Hade det varit fotbollssöndag i Europa? No. Ni är ibland i våran studio. Vår lilla museum. Ja, men det är... Det är USA-valet, fotbollssöndag i Europa. Där har vi pecking order. Ja, men det var väldigt kul. Och det känns ju faktiskt som att vi kan göra... massa roliga grejer, givet att vi får vara där. Men, det bästa med det här som vi inte kommer ha i april var drönarbilderna. Varför kommer vi inte ha det i april? För de kommer inte få lov att köra när det är publik. Eller, för det är det jag hoppas på, att de kommer ju inte kunna sluta med det nu när de har börjat. Varför får man inte köra när det är publik? Nej, men du vet när det var US Open Pebble, då körde de för att då körde de över havet. Men det är ju, alltså du vet, USA, den stämningen... Nej. Aj, fan, de blir skadade. De störtar ibland. Har du inte sett den här skidåkaren? Vem var det som... Majer eller vem var det? Det kom en drönare störta bakom honom i skidbacken. Du får inte köra det. Det är very bad. Very bad. Men visst var de coola? Ja, det var svinbra. Ja, men alltså, de gjorde ju verkligen det bästa av det. För det tänkte jag på torsdagen när man satt 13.30 och var så jävla peppad. Och så det här liksom startpaketet med alla klassiska bilder... Och blommorna och de liksom supergröna fairways och allt var liksom så jävla sexigt. Och sen landar de på livebilder där det är mulet, grått, åskan, nakna träd, barv. Och man känner bara... Någon som plockar upp sin boll efter 6 minuter. Tutan. Jag tänkte på en annan grej, bara för avslutningsvis. Vilket är det bästa slaget? Det finns ju ofta ett sånt här slag, nu när vi är på 6, ett slag man minns från en mastersupplaga. Vilket slag kommer vi minnas från den här mastersupplagen? Vad kommer vara med i ett sånt här startpaket? Jag vet inte om det är det är inget slag i sig, men jag kommer nog ändå... Man kommer ju komma ihåg Bernhard Langers insats och att han slår Bryson på söndagen och Tigers 10, tyvärr. För att det var ju inte riktigt den här... Alltså det var inte någon Alba... Det var inte någon Hio på... Det är inte alla som gör albatross på det sättet, Gustav, eller hur? Nej, vi är få, men några av oss liksom måste dra det tunga lasset för stora skaran. Men jag tar nog snarare med de två grejerna som minnen än ett specifikt slag. Vad tror du? Kan du hitta ett ikoniskt slag här som ni rullar inför sändningen i april? Ja, men Dustins järnfemma som nästan gick hål på 2:an, fast det var på lördagen. Grinen var mjuk. Alltså, det blir ju liksom inte samma. Och det var fint ett slag när han vickar lite med knävecken sådär. Åh, vad läckert. Gjorde han det på vägen? Ja. Den skulle kära över. Då stod han lite så här. Ja, men det tyckte jag var såklart väldigt läckert. Men, och det slaget går inte att slå en normal upplaga, för då kommer inte bollen stanna där. Nej. Men däremot, och det kommer jag inte heller kunna slå på samma sätt. Fritellis chip på 17 igår. var ju, alltså... uppövelsen helt perfekt avvägd, men å andra sidan den var behjälpt av det här mjuka grinen. Jo, Cameron Smiths slag där från dungen, men sen Patrick Reeds slag ju. Ja, 18. Ja, exakt, 18. Slicen.
Ja, helt otrolig. Men ja, det är ju det, det är inte där avgörande eftersom man vann som man vann. Men nu får ni inte mer för den 25 öre. Fast jag måste säga, ja, även fast det var utom tävlan, Rams mackskip, ja, vatten, ja, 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 ja. Det är det sjukaste, alltså, ja, det är det sjukaste slaget man någonsin sett och kommer att se. Ja, faktiskt. Och det, får jag, det är ändå från det här Masters. Ja, det är det som kommer rulla. Det kommer rulla nästan. Det kommer definitivt rulla. Stort tack för att ni kom hit, Tjärna. Vi hann knappt prata Bryson ens en gång. Det gick så skönt. Skönt, tycker vissa. Ha det så bra, vi ses nästa vecka. Hej, hej. Programmet presenteras av den nya Maverick-drivern från Callaway och BMW. Välj mellan 11 laddbara modeller 2020.